Rakt i nässlorna. Ta den. Kan du hämta den till mig? Kan du hämta den till mig, Hedvig? Hedvig. Du får hämta den. Men Hedvig. Hämta. Hedvig, hämta den. Hämta den. Bra, kom. Duktig. Bra. Kan du ta den? Bra, och tack. Duktig. Ska du ha bollen? Jag vill ha bollen. Ja. Ut och ta bollen. Ja. Ut och ta bollen. Aj. Ut och ta bollen. Duktig. Vad du är duktig. Åh, vilken fin boll. Tack. Vilken fin. Ska vi prova simma? Ut och ta bollen. Ut och ta bollen. Ja. Jag kan hjälpa dig. Kom. Bra. Ut och ta bollen. Duktig Vegut. Kom. Bra. Ja. Uta. Bra. Kom. Ut och ta den. Ja, ut. Bra. Ja. Bra. Åh, vad du var duktig! Vad fint! Jättefint! Tack! Duktig tjej, vad fint! Med konstiga grejer. Är de konstiga? Helt konstiga, crazy. De är överallt, Vega, så du kommer liksom inte undan. Nej, du kommer inte undan nu. Ska vi ta bollen? Så gul. Ah, vad roligt. Vad roligt. Tack. Ah, så fin. Gud, vad du är duktig.